Och titta där ska ni se. Ja, Jakob, det där hände ju precis bakom ryggen på oss här, precis vid mixen, och det är alltså två fransmän som slåss efter loppet. Ni ser att det är Mehdi Balla, det är en skalle därifrån Mekissi Ben Abad, och så är det Mehdi Balla som...